Tjenare vloggen. Torsdag här och vi är snart klara med veckan. Känns riktigt bra förutom allt vädret har varit som det har varit. Dagens schema har vi städa i ordning kontoret, rosteriet, lagret. Då vi får ett kundbesök här framåt lunch. Från en halvstor kafékedja. Får vi se vad vi kan göra för dem då. Håll tummarna. Så här. Då håller vi på med ett malskivebyte på en espressokvarn. Här är ni då översidan och malverket. Med den nya malskivan på. Som ni ser så ser den riktigt fin och fresh. Jämfört med den gamla som är väldigt sliten i kanterna här. Som ni ser. Ja, då sätter vi ihop den. Kom ihåg att korsdra de här skruvarna. Överdel fixat. Kvarnen i fråga. Samma sak här. Lossa tre skruvar. Så. Släpp man upp dem. Bam. Här är det gamla. Gamla målskivan. Ja, men den är riktigt slapp. Man ska nästan fastna med fingret när du för den över skivan så. När jag ändå öppnat upp kvarnen så här så passa på och gör en ordentlig rengöring. Okej, då börjar dagen lida mot sitt slut här på Preferito. Vi var just inne på ett ställe för att kolla espressomaskin. Som hade betett sig lite annorlunda. Dock så var det inga problem när man kommer fram. Den lirar hur fint som helst. Då är det väldigt svårt att lista ut vad det kan vara för fel. Men det var ju trevligt att komma hit ändå. Fick en schysst påse chiafrön. Och länge funderat på vad det är och hur man ska tillaga det. Så att fick lite schyssta recept och idéer om hur jag ska göra. Så att vi får se. Då var vi typ färdiga för idag och vi befinner oss på Kungsholmen, rättare sagt Vedhem. Vi har uträttat lite ärenden. Det är alltid skönt att bli färdig. Nu så är det dags för en middag av något slag. Så haka på så får vi se vad det blir för något. Sitter och redigerar lite. Det lär inte hända så himla mycket mer idag. Så att jag avslutar vloggen där. Ses imorgon helt enkelt. Tjena!